samma makt som en kar, ändå hon har sin kvinnlighet kvar. Kritiserar nya modet på väninnorna, men följer slaviskt med de andra kvinnorna. Som Millie, i var kvinna bor det alltid en Millie. Och vad snyggt jag måste ha, kosta vad det vill, det kan det vara värt. Han vill spara in på mat, häng med. Visst är det bra att midjan ska bort. Tänk dig, nu måste jag klippa kjolen kort, kort, kort. Kvinnan följer modet, bara diktera. Skicka räkning till min man. Sen må kjolen vara kort eller lång. Hoppas han betala kan skriva. Betala sen, sänd hem från affären. Så gör man nu och så gör Millie du mitt i kvinna bor det alltid en Millie. Det är inne mer och så. Nu ska kvinnan lösa mannens problem. Kärlek efter kärlek två, häng med. Idag så ska en kvinna vara kant. Hon ska vara yrkesarbetande och hemmaband. Nu ska hon ha samma rätt som en man har. Hon får vara sexuell. Detta kallas för emancipation. Kunna gå på krogen kväll som han, sin egen man, hon tar sig ett järn. Så gör man nu och så gör Millie du mitt i modern. du skulle jag säga.